riktigt sluta! Om en familj i sönderfall i skuggan av andra världskriget. Seriestart för Lars Molins Tre kärlekar. Måndag klockan 20 i ettan. Handväskan finns i många färger och former, men vad finns egentligen i den? I have my organizer, my comb, cups, my Chinese herbs. This is style. My gun. It's just for a small area. Dirty. Lipstick. Another lipstick. Handväskan avslöjar också vilken person du är. Se dokumentären Vad har du i väskan? Lördag 22.15 i ettan. Nu på lördag tittar vi i ettan alltså närmare på vad som kan dölja sig i en handväska. Nu ska vi se vad som döljer sig hos Seinfeld och company där George planerar för giftermål. Men vad tycker egentligen vännerna, eller tycker de något överhuvudtaget då alla har sina egna liv att tänka på? Vi får se i kvällens avsnitt som kommer alldeles strax. Först detta. Bäst i världen med ett nytt tema varje gång. Jag tror i Danmark är alkohol det är nog lite mer en del av vardagen. Här kommer vi att börja med en sån söt liten sak som Øystein gav till mig medan vi var kärsti. Men han fick inte se mig den för vi var gifta. Det är så bara för att vi har Sverigeflagga så tror man att vi ska hit och slåss. Det är så jävla... Alltså det är så... Det är så jävla arg! Vi tar pulsen på ungdomar i hela Norden i Sveriges Televisions nya unga samhällssatsning. Start 20 augusti.